quiz om mysteriet på Barnkanalen, del 2. Vad har chefen på sig när kungen kommer? Har han på sig 1. Den blå kavajen? 2. Korvens bröd? Eller 3. Ingenting? Han är naken. Jag ska få medalj för lång och trogen tjänst. Rätt svar är alternativ 3. Chefen är naken när kungen är... Stopp! Stopp! Det här är min medalj! Hur kommer det sig att Alex, Karo och Angelica har somnat på kontoret? 1. Doktor Skarp gav dem medicin. 2. De var rädda för sommarskuggan hela natten. Eller 3. De har dygnat tillsammans. Tror ni på allvar att jag betalar er för att sova på arbetstid? Rätt svar är alternativ 3. Jag var så trött. Dygnade tillsammans. Alex, du får inte somna nu. Nej. Får chefen reda på att vi har dygnat igen? Han kommer ju bli tokig. Vad är det som Karo är så rädd för? Är det 1. Skuggsläm? 2. Ett av Spookys spöken? Eller 3. En mus? Rätt svar är alternativ 3. Karo är rädd för en mus. Men du hade ju lagt en mus i den, Björne! Du hittar flera quiz på svtbarn.se.